Och Ida tänker när man är på harjakt så här, det brukar ju mest vara farbröder med grått skägg. Eller unga fruntimmer då. De jagar har de också alltså? Ja. Jag tror inte det ska vara så många 17-åringar som bor mitt på skogen helg efter helg själv. Utan tv, utan radio, V-spis. Ja. Jag tycker att det är jätteimponerande. Ja. Men hund är oduglig. Inte Dage. Hej och välkommen! I serien Jaktresan får du följa med när vi på tidningen Allt om jakt och vapen gör våra jaktreportage. I filmerna använder vi produkter från Deer Hunter, Browning, Zodiac, Woolpower, Tracker, Sordin, Hawk, Crispy, Boar Candy och Kanadapulkan. Hej och välkommen till ett nytt avsnitt av Jaktresan. Idag är vi i norra delen av Hälsingland. Vi är på harjakt med stövare. När vi svängde in vid vägen här nere så var det 20 minusgrader. Vilket är kanske i kallaste laget både för jägare och framförallt för hundar. Men när vi kom upp lite här i terrängen så var det 14 grader. Och då tycker man att det är en helt okej temperatur. Tack för att du fick hänga på er idag. Ska vi börja med att presentera er? Vi börjar med damerna först. Ida Johansson heter jag, bor i Föne, går på naturbruksgymnasiet i Ljusdal. 17 år gammal? Ja. Jag sa 16 i morse, det korrigerar du snabbt. Ja. Det är viktigt. Nej, inte direkt. Peter Knapp heter jag, bor uppe i Hennan. Ja, brinner ju för stövarjakten. Det är inte lika viktigt hur gammal du är. 56. Sora, det är lika viktigt. Så är det. Ja, kul att vara med. Du har två hundar med idag. Ja. Vi ska säga att vi är fler jägare. Vi sitter tre här, men vi har hundar och jägare på annat håll. Bara några hundar meter bort har du din andra hund. Ja, Bloksberg Styrk. Som du har lånat ut idag. Som jag lånat ut idag, ja. Så får vi se vad det blir. Och han var med på SM sist. Han var med på SM nu i oktober. Stövar SM för hare. Så placerade sig som trea. Fantastiskt. Ja, det var kul. Jätteroligt. Och Ida tänker när man är på harjakt så här. Det brukar ju mest vara farbröder med grått skägg. Eller unga fruntimmer då. De jagar har de också alltså. Ja, eller jag känner ingen annan i alla fall. Men jag tycker det är kul. Du är ensam på den här vägformen. Ja. Men du läser på gymnasiet? Ja, jakt. Går jaktprogram? Ja. Ja. Och vad är jakten nummer ett då? Det är nog det här. Det är det här? Ja, man får ju komma ut och fina hundar. Jag gillar rasen. Stövarna? Ja, speciellt finstövarna då. De är ju väldigt fin tycker jag. Ingen stövare själv? Nej, men det ska bli. Det ska bli? Till våren. Han har ju flera stycken. Ja, det blir Peter som får hjälpa mig att hitta en bra då. Ja, jag förstår det. Ja. Alltså jag tänker Ida... Berätta gärna om mig. Alltså, du bor ju på skogen varenda helg själv i en stuga. Ja, jag fick ju en stuga då, för våran förra brann ju ner under branden. Ja, men det ska vi säga. Vi är ju i områdena nu där de här stora skogsbränderna i Hälsingland. Ja, och min mark då, det är väl lite grann kvar. Jag tror det var 115-110 hektar i alla fall av oss som brann upp. Ja. Så jag har väl en liten rimpa där nere vid älven som vi byggde upp en stuga. Så där bor jag på helgerna kan man säga. Så och direkt... där har du fiberkabel och elström? Och... Nej, V-spis och sådär. Nej, men jag går ju på skola i veckorna då. Veckorna. Och så på fredag kväll då åker jag upp. Själv? Ja, själv. Så jag bor där själv då. Inga kompisar med dig? Nej. Har hänt ibland, men jag bor oftast själv där.
Så då blir det jakt lördag, kommer hem, sover. Jakt söndag, sen åker jag hem. Så blir det liksom i repeat. Är du själv för att det är skönast att vara själv? Eller för att det är ingen som vill hänga med dit för att det är kallt och obekvämt? Nej, jag har nog inte så många kompisar som är jaktintresserade. Jag har väl en, men han bor ju liksom här i Enskogen. Så att det är ju inte så långt för han att komma ner på markerna liksom. Men jag tycker det är ganska skönt också att vara själv och sådär. Känna lite ansvar. Jag tror inte det ska vara så många 17-åringar som bor mitt på skogen helg efter helg själv. Utan tv, utan radio, V-spis. Jag tycker att det är jätteimponerande. Ja, ovanligt. Ja. De började med en snabb samling nere vid en jaktkoja. Och nu har vi åkt upp på skogen. Vi har släppt 3 stycken stövare. Det är 2 finstövare och en lucernstövare. Vi är tillsammans med Tor som är våran jaktvärd idag som har bjudit in oss. Han för idag Peter Knapps hund som var med och kom 3:a på senaste stövar-SM. Peter själv tillsammans med en tjej som heter Ida är en kilometer bort här ungefär och släpper Peters andra hund. Och sen har vi en tredje hundförare med sin lucern som är ännu längre ner här. Det gick ganska fort. Det är mycket harspår. Vi ser när vi åkte bilen in här på jaktmarken att det var hoppat överallt. Inte bara hare, det var även annat vilt. Vi har faktiskt drev på 2 hundar. På bägge Peters hundar. Lucernstövaren har jag inte koll på. För den har vi inte i våran tracker. Men de här andra 2, de är fullt drev på. Och vi står nu och passar tillsammans med Tor. Haren har kommit och gjort ett varv här efter vägen, rundat upp i skogen, så vi har knattat bort och ställt oss här i pass i hopp om att han kommer på retur här. Gjort en liten lov upp i skogen och tråkat lite grann, och nu lät det som att det var fart på haren igen, så att nu får jag göra mig redo och vara beredd. Hej på er! Välkommen tillbaks får jag säga då. Förra veckan, mitten på veckan, var vi här uppe och jaga. Det var då någonstans mellan 15 och 20 grader kallt. Nu har det gått några dagar. Vi lyckas inte skjuta någonting då, ska vi säga. Vi hade 3 hundar, alla 3 hade drev i princip hela dagen. Men de hararna, de buktade in i skogen i tätningar där vi inte lyckades passa av helt enkelt. Så att... Det vart 3-0 till hararna förra svängen. Nu är vi tillbaka på samma ställe. Vi är ungefär samma gäng som är här. Minus någon. De släpper 2 hundar. Lucernen är med och även Peter Knapps SM-hund är med idag. Peter själv är inte med däremot utan Tor har lånat honom. Jag har passat ut. Jag står precis vid en stor hyggeskant. Det här skulle vara ett bra pass, sa de. Så att, vad har vi idag? 5 grader kallt ungefär. Det snöar och blåser lite grann, så det är inte kanske det där superhärligaste vädret. Men vi har sett ett gäng hyfsat fräscha harspår. Antingen var de i natt eller natten innan. Det snöar ju nu, så att det är lite svårt att veta exakt. Men, ny dag, nya möjligheter. Nu kör vi. Så, då har vi stått och passat här en stund. Hunden har varit här uppe och sökt, men verkar inte komma på några färska slag. Det har ju börjat snöa lite mer, det ramlar på. Så att risken är väl stor att haren inte är ute och rör sig så mycket. Kanske inte har rört sig så mycket i natt heller.
i alla fall sökt av det här området. Nu har de precis kopplat hunden, ropar de ut på radion här. Så att nu tar jag bilen och åker tillbaka och så gör vi en återsamling. Och så åker vi säkert och släpper på något annat ställe på marken. Nya chanser, nya möjligheter. Kom nu. Ja, duktig. Duktig ser du. Ja, då har vi bytt plats. Våran kameraman Anders står med Ida och Mats, tror jag han heter. Bara några hundra meter åt det här hållet och de har släppt hunden där. Bakom nästa kurva, en 500 meter bort, har jag Tor. Så nu är vi tre passkyttar här. Vi hade, tyckte vi när vi åkte, ett hyggligt färskt harspår, men det snöar hela tiden så det är svårt att avgöra. Ja, grattis. Tack och tack. Vad sa vi? Det var i jaktsäsongens elfte timme. Ja, och i dagens elfte timme nästan, tänkte jag säga. Det var bra, det var sent lidigt. Vi ska säga, vi har ju varit här, i fjol var vi här en sväng. Ja. Och då hade vi en 300 och vi hade drev och full fart och lyckas inte skjuta. Nej. Och så var vi här förra veckan. Då var det också fart alla 300. Ja, precis. Drev hela dagen. Precis. Vi har ju varit egentligen bara 700-800 meter tror jag, fågelvägen härifrån. Ja. Men inte fått upp något idag där nere. Nej. Men du har haft drev här hela dagen. Ja, visst. Sen klockan halv nio ungefär. 8:55 var nog. Ja. Jaha, är det säsongens sista hare det här nu då? Nej, det tror jag väl inte. Vi ska väl jaga så länge det går att köra vägen i alla fall där, utan problem. Ja, visst. Vi ska väl jaga ända till februari, förstår jag. Det går. Om det inte kommer för mycket snö? Ja, precis. Det är snön som säger stopp för det. Den här är sämsta du ser jag haft det faktiskt. Förutom idag gick det ju skapligt. Annars har det inte varit något med den här tidigare. Det är inte att du har höga krav då bara? Nej, det vet jag inte. Då är det bara hem och slicka såren och vila någon dag och så komma tillbaka sen. Du bara ta nya tag. Det finns flera här. Ja. Visst du? Ja, men här, det sitter ju, känns som att det sitter en hare var 500 meter, va? Ja, det är tätt i Millaram. Ja. Alltid var det ungefär samma täthet, om man säger det. Mm. Ja. Så tror du att vi är på en hemlig plats när ingen vet var vi är någonstans? Ja. Ja. Men hunden är oduglig. Inte idag. Ja, fan. Superkul att det varit lite utdelning till slut. Ja, precis, precis. Inte bara tomdrev. Ja, exakt. Hundarna brukar sköta sig, det är värre med skyttarna. Ja, det var ju nära att man tabbade sig idag, men det gick inte att bomma på en dag på 30 meter när han satt i vägen. Nej. Detta och mycket mer kan du se i den långa versionen av filmen. Ja, alltså jag fick följa med min pappas kompis på älgjakt när jag var 10. Då satt jag i ficklampan i fönstret och så sköter man kärringen och blev så förbannad och vaktade. Jag tror fan det. Svall i sovrummet. Har man sen något speciellt att tänka på, tycker du, vid injagningen? Annars tycker jag att går man ut på barmarkssäsongen och jagar har eller rådjur eller liknande, så då tänker man inte på det. Varför har det blivit lusern då? Nej, det var mest om en slump det. Vägen till SM, gick den till då?